kör en retur på tiltarna. Jävla lång flygning. Salt eller? Det var vad som helst. Retail. Vad är det salt eller? Ja. Kommer åtminstone ett lag till. Det var två så minst. Eftersom det är fan första cellet. Vad ska man ta för hus så man inte dör med en gång? Jag tar det blåa. Ja. Jag hoppar ner direkt. Ja, du med, jag tänkte också gå ner. Jaha. Det finns ju ingenting här eller något. Går det upp med ett vapen? Får bara Mats här inne. Ja. Har du någon vapen? Nej. Jag ser ingen kista heller. Tror någon landar i tegs. Det finns ingenting. Nej, nej. Hunting rifle. Ja, men... det finns en grå taktikal shotgun. Du som inte... Bara du som... Får vi in och vi... Oh shit. Och en precis utanför mig, Tess. Två är med. Och inget material. En är knockad. Shit. Det är fan fight. Vi fight vid teglet med. Mm. Så jag missade femte kanske. Det är tre fight vid teglet. Jag är knockad två här vid teglet. Det är massa folk i New York. Jag sköt en låg. Tre stycken döda. Nej, det är skit låg. Jag har bara ett snipeskott jag alltid har. Det är knockad. Har du inte haft med deras låg? Fan heller. Ännu fler här borta ju. Mm. Fan, han ligger nu, fan. Är de där nere döda eller? Nej. Nere kommer det två stycken. Är ni bakom mig? Shit. Nej, men han hoppar över skottet. Ja, som sagt, bara ett skott. Hoppas jag prickar det. Inget material. Död bakom dig. Jaha, nice. Är det någon som vill ha blått? One shot. Ligger här. Jag måste ha looten här, vill jag. Jag har ingenting. Vem har du? Sniperskotten behöver jag åtminstone. De bygger sig upp till tornet bakom. Huset där nu. Jag hoppar in. Här, ta den här någon. Jag har en taktik. Jag kan ta den. Inga skott, jag har 15 skott. Jag kan droppa lite. Ja, de skjuter. Han är på tornet ändå. Åh, han gör den där duckgrejen, han är duktig alltså. Han duckskjuter, vi pushar bara. Vem är så nöjd? Med mina. Mm, spring därifrån, ser du. En är knockad. En är knockad. Ja, jag missar. Vad är för fan en jump? Vilken god jävel. Helvete vad folk det var här. Som har lite shotgunskott. Man kan droppa några stycken om du behöver. Bara 10-5 max. Jag har bara 12 i sig. Man kan droppa 4. Ja men ja. Är det någon som pushar bakom oss med maskinen? Jävlar så. Black Knight va? Det var ju han som sprang iväg ju tidigare. Oh, yeah.
satt på ingenting. Det var lite overkill. Granatkastare, vilket bara ta. De har ju lootat här borta, undrar om det var de vi dödade om det. Mot east. Kan de ha lootat? Någon som tar jämpe, det är ju Salty, han landar i tegelhuset. Två stycken, tre stycken. Vad fan är jämpe de för? Ja, jag ser det. Vad i helvete kom de ifrån? De kom i south. De kom south. Ja. Jag såg inte ens vad de hoppade. Där på west. Skjut så de inte springer för långt. Material för fighter med. Vart landar de då? De landar här uppe i west. Inte tegelhuset då? Nej, jag vet. Den tredje såg jag inte var på sönder, men två landade bakom. Det kom en jättesent. Jag vet inte om någon var fyra. De är nog på fältet kan jag tänka. Ja, de skulle bara in i ring. Ringen. Ja, de är där nere. En träffad. Men den går upp på Storberget, ja, två stycken. Långt fram redan. Två är där nere på fältet också, och två där uppe. Oh, det var nära. En knockad, nice. till höger. Jag blev knockad genom min sten. Han sköt mig genom sten. Jag har det. Det verkar vara fler uppe på Storberget. Jag knockar en. De kommer ner nu. Är det deras teammates eller? Jag knockar en här vid trädet. Ja, det är deras teammates. Har du medkit eller? Nu. Ja. Får hjälpa honom om du pushar nu. Nej, det ligger en chug här. Och sen en legendary. Oh shit. Vad är de? Uppe på berget. Fan, men hur kan jag missa? Jag förstår inte, jag kan missa honom än. Han är prickad 40. Jag åkte nästan. Sticker upp alltså. Jag har ingen match, men... Fan, jag har någonting. Sitter och healar så. Nu är han knockad. Bra. Fan, vad skjuter granat. Jag lägger nog hand med en gång, kan jag tänka mig. En är prickad 44. Han är låg. Döda. Och så åker jag ner. Det var samma mat. Ja, jag med. Ja, jag fick det här. Jag tar det. Oh, jävlar. Fy. Han är i gasen där vi var. Från vågan. Finns mer kort som någon inte har. Ja, de är i gasen där. Bakom lillstugan. Salt. Exakt salt. Men det ligger mig inne på så. Egentligen ska du ta... Ah, ja, fan. Han har byggt upp sig. En kanin ju. De är fler. De är två. Han hoppar ner i huset. Skjut i strängan, skjut i strängan. En knockad. Jag träffar han. Skott för oss. Ja, han är död. Är det värt att loota ens? Nej, vi ska ha en som har jag har jumper, har jag. Men jag bygger oss. Vi kan loota så kan vi ta jumper. Fan, vi kan vänta, ringa. det funkar. Folk är ovanför mig. Jag har inget material, jag vet inte. Ja, de bygger upp. Ja, men de har en sån här. En träffad. Han är träffad med sniper. Nu byggde jag ut något, så. Ja, det är lugnt. Han åkte ner. Vart då? Hur många är de? Han är här.
Han är själv va? Så åker jag ner och tappar allt hoppet. Var det inte jävla? Nej, han bygger som fan. Jag har ingen hoppet för det här. Du måste dra. Jag kommer upp med min jamper. Jo, jag måste. Jag kan inte ta mig upp dit. Jag har ingen material för att bygga fötterna, jag har noll i allt. Jag har ingen material. Nej. Jag är fast. Jag bara tar jämper och skiter i honom. Min kan dö. Han är död. Eller bygger du eller? Jag kan bygga. Kom här. Ja, någon av er måste bygga. Kom här. Vad fan är ni? Vänta nu, jag kan inte ta mig upp dit. Vad fan? Jo, det finns trappa hela vägen upp. Vad fan är du då? Vilken jävla trappa? Jag vet inte vilken trappa jag ska gå upp i. Den vi sprang upp i från första början. Men jag vet inte vad jag vet inte vad den trappan är. Jag är under alltså, jag vet inte ens. Men det är rätt trappa där. Satan, vad det finns då. Eller blir du nedskjutit när jag hinner upp? Mm. Nej, den är ju ny gasen, ingen som skjuter på den. Ska vi köra på höger sida eller mot plötsligt? Direkt. Ja. Gå höger om berget, eller så landar vi upp på berget i ett. Ja, det kan vi göra. Kan vi göra? Det är... Ja, det kan vi göra. Det är safe. Måste döda någon som har material alltså. Har ni inga mål? Jag har 1000 järn, jag kan inte droppa allt det. Jag har inga skott. Jag har skott, alltså, så jag kan droppa. Men jag har inget annat. Jag kan droppa 60 några stacks med järn här. Det ligger lite järn. Ligger 60 till. Om du har tur så finns det hyl här. Det finns ju medkit typ. Till höger om oss. Hon är inte järn. De vill ju ha... Bakom dig? Ja, då hinner inte ha... Jag låg en stack till, någon som inte någon tog upp. De är precis bakom den där fotbollsplan. Northeast är det folk också. Någon som skulle ha medium skill. Jag kan ta några. Fan, försvann han? Ja, det är fler på fotbollsplan. Jäklar. Ska jag ändå pusha hit på. Jag kan ta raketammo om ingen kör med det. Jag har noll. Jag har ingen. Jag kan droppa lite, jag har mängder. Så vi pushar storbörjet eller? Fan, de bygger in sig. Jag bygger en ramp här, kom igen. Jag heter gänget så... Pleasant heter det. Vi är ett gäng över det. Vi ses över det, jag ska titta på det. Ja, skjuter. Och ett gäng in i Pleasant. Men... De är fyra va? Eller tre? Jag pushar där uppe. Vet inte hur mycket jag kan hjälpa till med här alltså. Jag är så jävla långt. Jag är skit långt upp alltså, de kan inte skjuta mig. Nej, nice. Bygger, kom en bak. Ja, Ville, han är låg. Han har det. Han har det på. Nej, den är nere. Krittan 120 bak. Stoppa loten. Jag har en stor pott här. Jag droppar den här uppe. De sista är inne i plessen. Ska du ha snipen eller kan jag ta den? Du kan ta den. De var inne i plessen. Jag vet inte var de är nu. Nere i plessen eller? Ja, de var det förut. Åtminstone tre. De var i fortet där. Lämna en stor pott. Ja, de är kvar där nere i fortet. Han högg sig ut ur fotet. De är uppe här! Ja, någon är uppe. Jag prickade någon med mina kik. Vad fan är han? Det är helvete händer alltså. Den sista är långt ner i plätt. Han ska åka på en sån här noskott. Jävlar. Och så är det någon som... Han var det sista. Skulle dra en sån jävla 360 på. Jag trodde alla var nere i för en högg precis ut. Då drog de utan honom. Lämna han i sticket. De var inte bra nog för att pusha eller vad? Här går.